Og jeg har Peter Reiner, lærer i Altruna, og Berg Samuelsen, som lærer i Løyfrø i Kjammer her. Og jeg har sett sentingen som du har. Peter, jeg har hatt chat om menninger lærer i Altruna. Fyrst du nægget i praten om lærerstolen i morgen, eller i klasselokalen? Ja, det er det jeg har gjort. Det var tosan også når jeg kom med der, og jeg må si at først jeg er et la kollegaene i Kjammer kjenner opp med at vi ikke omtrykker oss der. Det gjør jeg. Men hva det så tid å ha de diskutere et eller annet så? Ja, altså jeg sa sendingen her på en, og mer dømt enn denne sporene kan ikke nær, mer dømt i øyne et eller svær møvelegger. Altså det var enten svåren kreasjonist, svåren evolusjonist, eller var ikke. Og det er øyne nek folk som halter til at evolusjonen, hun teker ikke fra skaffaren. Det er bare at du er av dere kjenste til en gallagat eller kroner, at du bare husker hvordan det gjørst. Her har vi ikke sagt at det ikke taler om intelligent design kontra kaosdesign, det er sant? Så han svärmer och kan sakna i, och jag tycker att han reflekterar och det sker 2% som är så tjej. Berger Samuelsen, har du haft några prat vid nämningarna i morgon om det här tjejer som är i sändningen i Jörn? Ja, jag har gjort. Jag har sovit i morgon och känner på oss. Och jag har tagit bara vänner med sändningen där. Vi tar om upplysningskartorierna och till logiska sändningar. Bara vänner folk blir förberedna att basera mer av vitande på kanningar och äcklängar och inte bara på Guds ordning och sak. Så det har vi faktiskt haft, ja. Och vad är det här upplevningar annars att du undervisar i Lufrö? Är det något att bli LPO av det man tar att du tänker människorlärarna upp antingen av närmikon i flotchen eller föräldrar? Ja, jag gör det. Vi omgår att utfira några föräldrar och kritiskt på något som helst mat. Vi har stått är lärare och omgår att jag vill utfira att omgår att vi är kritiska. Men generellt är det försvinnande lite. Alltså, öll är öjna öppen för att tjäkast och till rätt att det är inte så öllan jag tog vi brukar på människorlärarna. Lufrö är ett öllan komplext och störst univers. Så några timmar om året brukar man till pensum i könt och öppna flotchen. Och här har vi då människorlärarna. Och här slår vi som funnits fast att människorlärarna är väl dokumenterade av att vi motsatt atrumar. Så att bitcher på kan fria sig sannolika med det här till vi gör. Och i mån till atrumar. Och i europeiska London som Sigrun läser och Johannes så är det 2% av rättliga. I europeiska höp är 2% ett öllan högt häl. De flesta av våra grannar i Italien längt under 20%. Eger förska skolaverska ena arbet att du gäller en trobladje, Peter? Nej, jag tror inte att det är en trobladje på en lös. Jag hade att det är nog så bombastisk uttälelse vi tar på här i dag. Att vi är högre än resten av Europa, det kan lyckas väl ha en part vid det vi är aktivt och visst att du är lite färg i mån till andra landet. Så, men som lärstor kvinnan är inne, ja, vi tar några skilter som lärare på en liten några namnsattande i halvdagen till och just nu ska lära grönnen. Och det gör vi så. Och att här så vet för det att också föräldrar då var först i matbörst. Vi kunde ju inte köra för att ignorera lovar, landslands lovar för det. Det finns det. Berger, du är en lufröjlig starsfälla i Johan Stanisens värld och i sändningen som har kallat denna fallitterklaring att urslutning suttar sådär sig ut att det är en egen förföljning som inte vill kännas vid människorlärarna. Är det här fallitterklaring av skuldaversen? Det är det absolut inte det. Det är sådär att vi har varit några få timmar kända flotcha och åtna flotcha. Att som Peter in jag tror att vi är störst och fjällbrott i färgen. Så hvis man sett upp mot det då, vi har varit människa lärarna och det är en väldokumenterad teori som sagt. Som vi slår fast att det är i skottet med det här tror jag i färgen. Att så procentet är högt, övrigt är långt om. Det är inte en flytterklängning, nej, det är inte nej. Men är det ett problem att en som du kallar det väldokumenterad teori inte kommer alltså inte vi undervisar i fyra ändå känner det är kanske vi är kanske inte nog donalig till att sätta skott och greja fram mun mellan fakta och trolöj. Det är kanske ett problem, ja. Tack för det till på er och jag ser alltid till utanför.